Hej allesammans, Tobias Karlsson heter jag och har gjort trivselledardansen 26 precis till Carolas Säg mig. Men jag är också ute och föreläser på skolor i Sverige och då handlar det oftast om utanförskap och mobbing. Och det jag har lärt mig på mina år som föreläsare är att alla faktiskt kan göra skillnad i skolan. Och ibland så kan det handla om väldigt små saker. Det kanske låter klyschigt, men ibland så räcker det faktiskt med ett leende till någon man möter på skolgården. Ett leende, någon som behöver det just där och just då. Någon som behöver bli sedd. Som kanske har en väldigt, väldigt dålig dag. Ibland kanske det räcker med, kom, sätt dig här vid mig i matsalen. Till någon som kanske inte alltid har den här självklara platsen i just eran matsal. Och en sån liten, till synes obetydlig handling, tro mig. Ibland kan det betyda liv eller död för någon. Det kan i alla fall betyda att man får en bättre dag. Eller kanske en bättre vecka. Och ibland kan det faktiskt förändra liv. Så var snälla mot varandra. Och kom ihåg att du kan faktiskt göra skillnad.